Den här veckan i TV-fabriken är vi ju verkligen äntligen hemma hos han som har just det programmet som sin baby. Ja, oh, hej Martin. Hej, får man hälsa? Ja, hälsa. Ja. Men vill du säga hej till Harald för lite grejer? Jättegärna. Ja, hej Harald, det var länge sedan vi såg också. I det här avsnittet så har vi pratat om en hel massa, om Äntligen Hemma, din skatteskuld och din karriär som Disney-röst. Bland mycket annat. Bland annat. Hur kändes det för dig? Ja, jätteroligt. Mm. Men det där med skatteskulden, det är jag fortfarande fascinerad över. Ja. Jag har ju inte någon skatteskuld, jag är fan betald. TV-fabriken den här veckan med en av TV:s största, Martin Timell. Tackar särskilt.